Idag är vi på Hökensås med A-laget som har lite fisketävling. Tävlingsledare är Thomas Högberg. Vad säger du om gå igenom reglerna här nu inför Thomas? Ja, reglerna är ganska enkla. En timme och 15 minuters fiske. Första fisken får pris, flest fisk får pris och störst fisk får pris. Sen är det grillning och lite annat här. Aktiviteter, fria aktiviteter och eventuellt ett studiebesök på den legendariska platsen Falsks grav som ligger där uppe någon 500-600 meter härifrån. Mytomspunnen plats där en postrånare ligger begravd i ovigd jord. Jag tänkte vi skulle prata med Andreas Falk, se om det är någon släkting till han eller någonting. Det verkar nog, det ligger rädd nere till han ska man säga. Ja, Linkan, alltså nu är det bara en minut kvar till fisketävlingen börjar här. Hur går tankarna? Det känns oroväckande. Jag är ingen stor fiskare kan jag känna. Jag har riktigt höjda spöar som jag kört på Biltema, så att det ska visa storfisken här att det är inte utrustningen det hänger på. Nej, jag ska nog hitta någon bra plats här. Ska se. Vi börjar redan. Bra teknik. Ja, jag är den bästa, det är som handledskott. Ja, då går vi vidare här runt Lövsjön och Jocke har precis fått fisk. Här har vi storfiskaren Jocke och citykillen Liket. Jocke, vad säger du om den första fisken? Ja, det var ganska lite men det var bra start. Det var rätt efter 5 minuter. Så. Ja. Det var bra start men det var ganska lite. Det kämpade inte så mycket mot. Men du, vad kör du för bete för att locka dem idag? Nej, det är bara botten med ett sänke på botten och sen lite powerbait. Hoppas Liket får lite större. Liket, vad säger du om början på den här tävlingen? Ja, jag är glad för Jokas skull. Så, ja, det ser bra ut. Han hjälper mig med det här. Det är typ andra gången jag fiskar så det är bra att få speciell hjälp. Liket, den här sjön, man ser ju de flesta som är runt här och rakt över här har vi ju snöret. Vad säger du om hans fisketeknik? Ja, han är ju proffs. Han ser ju fin ut faktiskt, men han ser lite stressad ut nu när några har fått fisk. Så han var tvungen att byta plats, men han har fina grejer i alla fall. Det kan man ju säga. Ja, bäst grejer av alla tror du? Ja, det kan jag nog tänka mig att han har. Du får inte krafsa i den lådan? Nej, jag fick knappt titta i lådan alltså. Men han ser ju stabil ut när han sitter där, så han kommer nog få något bottennapp kanske. Men du är ingen storfiskare, det har vi ju redan hört, men det här att man byter ställe så där ofta, är det panikåtgärd eller vad tror du? Ja, jag tror det är panik då när han ser att Jocke har fått den och Gunnarsson där, så han fick nog panik och bytte ställe efter 5-6 minuter. Så jag tror man ska ta lite lugnt och sitta och vänta in fisken istället. Du Johan, vi har ju snackat med Liket, han var ingen storfiskare sa han, men han ser att du börjar få lite panik när du byter ställen hela tiden. Vad säger du om det här? Det säger ju allting om att han inte är en storfiskare faktiskt. En fiskare i tävlingsmoment och så här kort tid. Egentligen också lite amatörfisketävling om man ska vara helt ärlig. Men då får man byta plats faktiskt om det inte fungerar. Och troligtvis har jag ju valt fel sida här för jag tycker det hugger rätt så rejält på andra sidan. Men det gör ingenting. Jag ska försöka. Jag behöver en utmaning. Det är inte så svårt på den sidan där borta verkar det som. Så att, jag jobbar på här med min erfarenhet och så. Så att, det kommer nog gå bra till slut. Men det blir nog ingen seger tyvärr. Ja, men är du en av de mest rutinerade även på fiskandet? Just på själva fiskandet kanske jag är en av de mest rutinerade här. Det är väldigt många amatörer med måste man erkänna. Många som kommer direkt från Biltema med plastpaket och spö och drag inslaget i ett och samma. Men sen å andra sidan så är det inte den här typen av fiske jag brukar syssla med utan jag brukar väl i ärlighetens namn satsa på lite större typer av fiskar. Men nu är det de här reglerna som gäller och det är bara att gilla läget. Mm. Grymt mycket snack om din utrustning här. Alltså, beskriv vad du har för prylar. Det är ju lite min grej att ha bästa grejerna och sen så kanske inte vara så aktiv just i själva fiskedelen. För mig är det halva grejen att om du jämför mig och Liket till exempel då som jag vet inte om man har
satt på en lina på kryckorna där borta, och han kommer säkerligen få en fisk mer än mig bara för det, men det är ju, har ju mer med nybörjarturen att göra. Medan jag satsar på mer lite rejäla grejer och uppskattar att ha ett bra material. Jag har ju min lilla väska med mig här. Tyvärr så är ju 99% inte gjort för det här fisket, så egentligen det som behövs idag har jag i fickorna. Okay. Men det räcker. Mm. Men du, vad blir nästa drag här nu då? Jag kommer låta köra en liten stund till här. Jag gillar ju som sagt inte egentligen det här som jag håller på med just nu, men jag kommer låta det gå en liten stund. Sen går jag nog över på att kasta lite, kör lite spinners och lite andra hemliga grejer som jag har, men jag vill helst inte gå ut med det i tv. Det är sådana taktiska drag likt hockeyn, att man mörkar lite grann. Ja, det är lite så, va. Jag vet ju till exempel vad Jocka och Liket och de kör på där borta, och det var hemskt vad det plaskade här vid. Jag vill som sagt inte köra på de vanliga, enkla, simpla grejerna som de gör. Det är lite av en fiskdamm det här, man har fyllt på fisk och de kommer hit med den maten de gillar, och jag tycker det är lite dålig stil, men sådana är reglerna. What a difference a day made. 24 little hours, bought the sun and the flowers where there used to be rain. My yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. Vi började ju här hos Eliket och nu är tävlingen slut. Ja. Berätta, hur har det gått för dig, Jocka? Alltså, jag är imponerad av Jocka. Han har ju fått 5 och tappat 2. 3. Ändå har jag haft exakt samma grejer, exakt samma bete, och vi kan röra kasta 2 meter ifrån varandra, och jag har inte fått ett enda. Ett napp hade jag, men han slank iväg. Så man kan säga att Jocka har fått 8 fiskar och du 0. Ja, precis. Och sen måste jag ju be om ursäkt om snöret där då, för han fick upp en rackare sen, så ja, det är så. Jag är en amatör och det märkte man ju nu då. Vi sa med Jocka vad han tror det här beror på. Jocka, vad beror det på att du får 8 fiskar och Liket inte får någon? Nej, det vet jag inte. Men ja, lite skicklighet, mycket tur. Tycker jag. Eftersom Liket hade mina grejer och exakt samma grejer. Så. Men, ja, det är lite konstigt. Ja, vi har ju lite fiskar. Är du nöjd med liksom fångsten på den här 1 timme och kvart? Ja, men kolla här, Loma för att få sitt... Utanför tävlingen. Ja. Ja, det är 5 kilo minst. Vad pappa just så var? Måste vi gå och kolla här, Loma. Lomas kamp. Du, vi har fått ett tips av en i ledarstaben som inte är här också. Att du är en av få som har sett storsjödjuret. Ja. Vad säger du om det? Ja, jag vet vem som har tipsat om det, men jag har inte sett det. Han har helt missuppfattat det. Däremot så har jag sett någonting på ekolodet. Men det är skitsamma. För det är naturligtvis, jag vet vem som har sagt det. Och det var... Ja, det är många som har sett storsjödjur, men jag har inte sett det. Mm. Hur har den här eftermiddagen varit här ute i Arkansas, tycker du? Kanon, det har varit jättebra. Det är kul och grabbarna har fisk, och vi har fått fisk också. Det var ju jättebra utdelning och många har fått fisk. Thomas Högberg har gjort ett jättejobb här och dragit en varmkorvar och grilla och fixa och dona. Så det är alla tiders jättebra dag. Mm. Viktigt med sådana här sammansvetsningar innan på försäsongen. Det är väldigt viktigt att göra så här, för man lär känna varandra i en annan miljö än den vardagen. Och vi kommer göra fler sådana här grejer. Sen är det svårt under säsong att göra det.
För det är endast under landslagsuppehållarna som du kan göra dem, och då är det ofta halva laget borta på juniorlandskamper och A-landskamper och finska landslaget och massa saker. Så man skulle vilja göra mycket mer sånt här, men det är inte så lätt. Störst fisk, det var Johan Davidsson. Efter försök att kolla bort där Johan är. Du får det största draget med också, Hugo Såsdrag. Och flest. Det var Jukka Voutilainen. Och en spinnare som är special för Hugo Sås. De har valt den till mig i shoppen där uppe. Dagens vinnare, största fisk, Johan Davidsson. Också den enda fisken. Känns det så här facit i annan med vinsten i bagaget? Jag känner mig väldigt chockad och förvånad måste jag säga. Jag hade inte tänkt att behålla fisken. Jag tyckte den såg så liten ut. Men tydligen så räckte det till seger här idag. Och jag är ju naturligtvis väldigt glad att jag behöll den. Men normalt sett så är det väl inte sådana fiskar som jag personligen brukar jaga. Men det var lite kul det här också. Lite ont av napp för min del. Men ett napp och en fisk, det kan räcka långt ibland. Det räcker långt? Ja. Det där var småpotatis för mig alltså. Ja, jag tycker inte att det var något. Men det var ju rätt många här som var imponerade. Men de har ju aldrig varit ute och fiskat tidigare. Så att det säger egentligen mer om dem. Mm. Den här utrustningen som alla har varit så grymt imponerade av. Den liksom bar frukt till slut. Jo, men det är ofta så att det kostar lite extra för att få det där extremt bra. Och jag tycker väl inte att jag fick till det riktigt idag. Men jag hade bara halva utrustningen med mig också. Så att Det fick räcka. Det räckte den här gången, och nästa gång så får jag nog ta lite mer med mig. Vad säger du om motståndet? Vi såg Linkan sitta i solstol och snacka i telefon ungefär en timme och kvart här. Var motståndet som du hade förväntat dig? Ja, just när det gäller Linkan så är det ju på det sättet man fiskar i Stockholm. Och det var ju mer väntat att det skulle vara på det viset. Att en bonde som Johan Lindström egentligen bara bidrog med att slå ihjäl fiskar med sina kryckor. Det var vi lite mer förvånade över. Jag trodde att han hade lite i sig från grunden. Men i det stora hela så tycker jag nog att det var som man förväntade sig. Det var inte mycket mer tyvärr. Vi gratulerar i alla fall till den stora segern här. Riktig prestige-seger känns som. Ja, det var ju lite olika priser, men störst fisk är ju alltid roligast att vinna. Så att, jag är väldigt glad och stolt och tacksam. Mm, vad fick du för priser för Högberg? Ett fantastiskt specialdrag tydligen för stora fiskar i just här Hökensåstrakten. Jag vet inte om jag tror på det, men det känns bra. Jag ska testa av det här i ett senare skede.